Att plantera någonting är inte samma som att etablera någonting. Planteringen har en helt annan psykologi och det ska vi prata om den här gången. Men innan dess, ta prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Och så vet du väl att alla avsnitt finns här på kanalen också. Och vill du komma åt dem snabbt så finns det en länk här nere också. Nu ska vi ta plantera och etablera. Jag hör författare prata om etablering och plantering som om det vore samma sak, och det är det ju inte. Vi ska inte göra det alltför tekniskt här förstås. Det ska inte bli litteraturvetenskap eller det ska inte bli en doktors föreläsning. Oftast så vet vi ju vad det innebär att etablera och plantera utan att vi sätter ord på det. Vi bara gör det. Att man kallar det plantering, det gör man för att det är någonting som planteras som inte syns. Det syns ju, men läsaren ska inte lägga märke till det. Och det planteras för att det ska skördas eller växa upp. Om en karaktär ska lösa ett problem och att det ska bli som en vändpunkt att hon använder en speciell talang, då är det bra om den här talangen är planterad innan i romanen på något sätt. Och om den här lösningen, att hon använder den här talangen, ska bli en överraskning så får vi inte veta att hon har den här talangen, men vi måste veta att hon har haft möjlighet att skaffa sig den här talangen. Kanske är det så att hon visar sig att hon är datahacker. Och vi vet inte om att hon är datahacker här i början, men vi vet om att hon läser sådana tidningar eller umgås med sådana vänner. Då har vi gjort en plantering så att läsaren vet inte om att den här talangen ska användas. Men när den väl används så är det inte omöjligt. Så ser vi varifrån det kommer. Vi har planterat någonting som vi sedan skördar. Föremål kan också vara viktiga att plantera, till exempel i en deckare om mordvapnet inte hittas först och sen hittas det längre fram i romanen och det visar sig sen att det är ett brott som har utspelats i det slutna rummet. Det är bara några personer som kan, som kan komma i fråga att vara mördaren. Det här föremålet, att det har funnits på platsen, det kan ju, vi kan ju ta etablera det bland en rad andra föremål så att läsaren inte märker att det här är något speciellt med det här föremålet. Det är Först när vi får reda på det på slutet att det det var var här som var mordvapnet. Då inser vi att aha, det såg vi där borta. Ja. En etablering är något helt annat. Att etablera, Det är att måla upp den värld där karaktärerna fungerar. Att etablera att det här är en tandläkare, de bor i en liten stad det är höst, det har varit missväxt jordbruket, och så vidare. Då har vi etablerat förutsättningar för en berättelse. Det sker alltså helt öppet. Det är ingenting som vi döljer för läsaren. Men vi kan ju välja hur vi etablerar det här. Vi kan ju etablera det genom en gestaltning. Vi kan ju färdigförpacka om vi vill och förklara, men vi kan också gestalta det hela. Så det är alltså skillnaden mellan plantering och etablering. Nu ska du få göra en övning för att testa det här. Att X och Y skiljer sig i slutet av romanen beror på att X inte dyker upp på bröllopet eftersom X är så dålig på att passa tider. Din uppgift det blir att komma på ett sätt att plantera X brist på tidsuppfattning i början av romanen så att läsaren bara uppfattar det i förbegående och inte som något avgörande. Jag hoppas att du fick lite insikt där om vad en plantering är och vad en etablering är. Lycka till med romanen!